jag heter Emil och jag ska sjunga Michael Jackson. Vad heter låten då? Jag vet inte, men det enda jag kan säga... Heal the World. Va? Heal the World. Heal the World heter låten. Och den kommer jag sjunga, men inte hela. Nej. Okej, det här kommer gå jättebra. Mm. Och kan du låten då? Ja, lite. Ja. Är den på svenska då? Nej, den är på engelsk. Kan du engelska? Yes. Jaha. Nu börjar vi. Ja, men du? Ja. Hur gammal är du? 6 år. Okej. Okay. Nu kör vi igång. Vad duktig du var, Emil. Gick det bra? Ja, verkligen. Ja. Hjälper låten här. Tack så mycket. Hej då. Är du? Amen. Du kan väl hälsa Jannika också. Kan jag? Från det här. Okej? Okay. Ja. Bye bye. Ja.